Ett drag utan krok till horngädda. Det är lite speciellt, men det funkar riktigt bra. Nu tänker jag byta. Jag tar av kroken och så ska vi sätta på en liten annan variant här. Vi ska sätta på en horngäddetråd eller horngäddegarn. Sådär. Och sen ibland tycker jag man ska fluffa upp där lite grann. Så fastnar horngäddornas tänder bättre. Det här är ju då silkesgarn i princip. Det kommer att tova ihop sig. Horngäddornas tänder är väldigt vassa och väldigt små. Men de är också bakåt som blir som hullingar. Så att de kommer fastna av sig själv i den här. Så jag tänker vi drar ett kast och ser om vi kan fånga en.